Idag är det dags för det 13:e uppdraget i vår 20-dagars kampanj för att fira svenskspråkiga Wikipedia. Under den här kampanjen har vi testat på flera av de olika Wikimedia-plattformarna och testat hur man på ganska enkla vis kan redigera och bidra med mer fri kunskap. Idag har turen kommit till någonting som kallas för lexem. Det innebär att arbeta med ord och språkliga strukturer via Wikidata. Och det kan låta och framstå som ganska knepigt, men i den här filmen ska vi försöka visa hur du med några enkla medel kan se till att bidra med nya lexem till Wikidata. Gå till landningssidan för 20-årsfirandet. Dit kommer du genom att gå till svenskspråkiga Wikipedia och skriva Wikipedia:20 i sökfältet i det övre högra hörnet. Då kommer du till landningssidan för 20-årsfirandet. Scrolla ner i listan till du kommer till dag 16 maj. Då kan du se att projektet är Wikidata och målet är att ge bidrag till Wikidatas lexikografiska data. Jag tänker att visa först hur verktyget Ordia fungerar. Så jag trycker på länken till Ordia. Via Ordia kan man få förslag på vilka ord och lexem som i dagsläget saknas från Wikidata. Jag kommer att använda mig av verktyget Text to Lexemes. Där får jag möjlighet att klistra in olika textutdrag för att se vilka ord som eventuellt saknas i Wikidata. Jag trycker på länken till Text to Lexemes. Jag har förberett genom att via svenskspråkiga Wikipedia slumpa fram en artikel där jag tror att det kanske finns några knepiga och ovanliga ord. Så nämligen artikeln om trähantverk. Så jag klistrar in texten från svenskspråkiga Wikipedia. Går till språk där det nu står danska, men det här är ju svenska. Jag skriver svenska och väljer nytt språk. Därefter trycker jag på submit. Nu kommer det här verktyget att räkna ut vilka ord som redan finns, till exempel hantverk, men också vilka ord som inte finns, till exempel hyvling. Jag väljer att högerklicka och öppna i ny flik ordet hyvling. Nu får jag några olika alternativ. Här kan jag antingen via den blåa knappen välja att skapa ett nytt lexem i Wikidata, men det tycker jag är lite krångligt. Här finns det nämligen några ännu enklare alternativ för att kunna skapa så mycket information som möjligt med så lite arbete som möjligt via det här verktyget. Ordet var hyvling. Nu måste jag börja fundera över vad det är för något ord. Får vi gå tillbaka till grundskolegrammatiken. Det är inte ett adjektiv, det är inte ett egennamn och det är inte ett verb. Med största sannolikhet är alltså hyvling ett substantiv. Nu måste jag fundera om över ifall substantivet är i utrum eller neutrum. Om det är, kanske lite förenklat, ett n-ord eller ett t-ord. Man säger ju en hyvling, alltså väljer jag svensk substantiv i utrum. Jag trycker på den gråa rutan. Nu kommer ett formulär där jag får fylla i mer information om hyvling. Det första är, det här är en hyvling. Nominativ singular i obestämd form. För mig som har svenska som modersmål låter det korrekt med det här är en hyvling. I nästa ruta så ska jag skriva i bestämd form. Den nya hyvlingen. Jag trycker mig vidare till den tredje rutan och skriver att jag ser flera hyvlingar. Och i bestämd form i plural så blir det de nya hyvlingarna. Nu ska jag också fylla i hur det blir i genitiv. En hyvlings utseende. Den här hyvlingens utseende. Många hyvlingars utseende. Och de här hyvlingarnas utseende. Om jag tycker att allting känns bra och korrekt, så kan jag nu trycka på skapa. Och nu kommer jag till Wikidata där jag ser att det finns ett nytt lexem skapat för hyvling på det svenska språket. Alla de former som jag hade med har också kommit med i Wikidata.
Så här enkelt kan det vara att skapa ett nytt lexem i Wikidata.